Min första dikt handlar om hur det är att vara en svart kvinna i dagens samhälle, eller i dagens Sverige. Jag kommer inte prata så mycket om det, jag tror jag bara ska börja. Jag har alltid näven knuten, fast besluten om att aldrig bli slagen. Och om den kommer den dagen då det är jag som ska dela ut slagen, skiter i om jag blir tagen. Men om dagen kommer när någon annan väljer att ta till vapen för att jag inte ser ut att höra hemma i den här staten, är chanserna små att jag får se morgondagen. Jag låter tankarna dra mig iväg, får mig känna mig större än jag är, jämfört med ett samhälle som skriker sig häst om rättigheter och demokrati. Men när det kommer till kritan, när det kommer till mig och mina systrar och de bland oss som fruktar för sina liv, men varje kliv skiter de i. Ända sedan dagen då mamma flydde med mig på ryggen och flykten passerade från hennes gener ner till mina vänner, har jag varit dömd till att kriga för något värdigt i en ovärdig värld. Jag är en arg, svart muslimsk kvinna. Jag svär att vunnit jackpot i förtryck och misär. Men jag fortsätter kriga, för den här kampen är hänsynslös och inte plats för den som väljer att tiga. Och den som tror att den inte behöver välja sida har ställt sig på förtryckarnas sida. Och jag är som sagt en arg, svart muslimsk kvinna som min syster Jasmin, och vi båda är från poeternas nation, så vi sätter pennan mot pappret för att lätta på hjärtat. Tack så mycket. Ja, nästa dikt heter Fria fåglar. Fria fåglar flyger fritt i en himmel de vet är deras. Men fåglar som tillbringat hela livet i en bur blickar ängsligt tillbaka, tror inte himlen kan delas. Betongbarn som växt upp i alldeles för små lägenheter tror inte toppen kan vara någon annan än deras. Och att framgång omöjligt kan delas. Vana trycka bort när makten fördelas. Men det här tankesättet är förlegat. Brödets bröd är till för att delas. Jag menar, till och med solen lånar sitt sken till månen varje kväll och skiner ändå lika starkt nästa dag. Hur tror du vi ska lyckas som det enda pronomen du kan är jag? Tro mig, de enda som är där för dig är dina egna. Tänk på dem som kämpat varje dag. Tänk på dem som kämpat varje dag, korsat hela hav, kommit till främmande land bara för att skapa en framtid för oss där vi har det bra. Och ja, du vet att i våra områden lär vi oss tidigt att dividera. Vad som är mitt, vad som är ditt, och särskilt att allt är deras. Yes. Säg mig, varför lever vi i ett samhälle format efter vitas begär, där blattarna får skulden för alla besvär? Undrar allt för ofta om de egentligen bryr sig om områdena där vi är. Söker ändå efter politikerna för svar på varför vi lever i en sån misär. Men de försöker sälja en lögn om att resurserna inte räcker. Men när det kommer till att placera fler poliser i orten som ingen bett om, deras fickor läcker. Samtidigt som skolor och fritidsgårdar läggs ner för att budgeten inte räckte. Snackar om att det är för våra egen säkerhet, mannen, det räcker. Ni kanske tycker att jag pratar för mycket om besvär och misär, men jag svär jag älskar mitt område. Till och med mörkret hade jag hittat hem här. Och det är i Rosengård jag lärt mig vad kärlek är. الحرامي يلعب لي